Hej och välkomna till Badass Gaming 1337. Vi spelar lite Borderlands 3. Ursäkta om bilden är lite kass. Jag kör in med surfplattan. Yeah. Ska vi se här, om jag minns. Här uppe en klappträff, ja. Excuse moi. My French is very good. Do Batman. Man kommer ihåg hur man kommer upp dit. Jag tror att man kommer komma upp dit. Så icke åt så i alla fall, yes. Nu är det så att man inte kommer upp här. Scrub. Här har vi en extra quest. Pam pam pang. Avenge me!
Pang, pang. Så vi kan hoppa dit. Ja, då får vi göra det där borta. Choppidoppidoppidopp. Oh, vi klarer det. Två sådana. Ska vi se, vi ska ut här också. Hämta batterin. Spring, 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 run, run. Ja, just det, en sån där uppe. Så nu kommer mina som kommer upp. Ja, visst är det en radio där. Ja, just det här jobbet jag måste hoppa hela vägen. Åh! Leroy! Nej! Just det, vi ska kanske hoppa på den och hoppa bort. Testa det igen! Thank you.
Nesten. Røv. Kommer noen inn på disco da? Ja. Er det en hoffa? Ja, utmaner jeg å spille et spil. Ja, så. Det er bohuset, man er i et bohus. Et torhus? Bohus. Et dårhus? Nei. Ja, det hör ni gott folk, han är i dårhus! Det är spelet jag lagar nu på nu. Jag ser inte den live just nu, folk på att spela in! Jag är montad i Assidon. Jag hoppar till tre gånger. Alltså, du gillar inte skräck? Nej. Happy! Oj! Gesan. Men... Han är inte min pappa! Jag ska se om jag kommer upp den här jävla skiten! Ah! Kommer inte upp! Sjöv! Nu kom Tompa med! Halloj, Tompa! Ja! Den lever livet! Livet lever! Jag hoppas att det är Nike som lever. Ja, själv var jag ju läskigt. En gammal kärin som börjar leva. Ja. Men det är någonting för dig. Du gillar ju gamla kärringar. Nej, inte döda. Nej, men levande gamla kärringar. Nej. Jo. Gesan gillar sällingen. Ja, men tänk att jobba på vår hus. Jag skulle aldrig falla på. Nej, för du lär vara inskriven själv. Nej. De har mycket jobb att göra. Det har vi ju med dig ändå. Nej. Det har vi ju. Helt rätt. Väntar han om dig när du var onykter? Ja, vi. Ja. Vad har vi då för jobb? Ja, då har ni hand om mig. Ja, som någon jävla bordare. Ja, men kan det bli två tider ikväll? Du ska jobba imorgon. Ja, men två tider. Två blir tre, tre blir fyra, fyra blir åtta. Jag har bara två. Ja, vad ska du spela komma hem då? Är det GTA 5 eller? Ja, det har bett inte än. Det är nu uppdatering i GTA 5. Kundemass. Okej. Ska vi se. Kolla, telefonen kommer upp dit. Vad heter detta stället? Okay. Extra City. Ska du spela stället då? Ja, då blir det... Badra eller lastbil. Du börjar ju själv, jag kan sitta med och äta. Nej, 7 mars. Ja, vad fan, det är söndag. Där, nu ska vi se om vi får man hoppa upp hit. Hur räknar du grabben? Ja, i april. Ja. 7. Du har ingen koll alls, eller hur, farsan? Jag är din pappa. Nej. Nej. Jag måste ligga upp. Jag vet inte hur det är.
två veckor kanske man kan ha rinsående. Ja, träningen gick bra. Det var bra det. Jag tror jag är på punkt nummer 6 eller 5. Ja, det var ju synd att jag hade 6. Man ska upp till 14. Det är 14 stycken punkter. Man ska... Nej, så missade jag hoppet. Vad fan! Ska se, har vi en mindre pistol någonstans så vi kan se... Där. Jo, hoppa är pappa i er. Nej. Hallå, hallå, oj! Jag tror det var en hamski som kommer in här också. Oh. Ja, hamski, det var en utmaning. Du får prova det skräckspel jag körde nu. Är det gratis? Ja, demot är gratis. Ja, spel kostar ju bara för 200 spänn ju. Ja, 200 spänn, om man vill ha det. Vågar du inte i fegis? Vi har bara med hamski i vågen. Du är på dårhus. Ett dårhus, hamski. Där springer runt massa dårar. Massa Jonas springer runt där med andra ord. Ja, jag jobbar på ett dårhus. Dårhus är ju hemsökt. Ja. Nej, man hoppar till. Alltså, vad fan? Det är svårt att komma upp på den jävla kanten där. Eson, hanske, hoj. Men jag tror ju också jag kommer gilla detta spel. Ja, jag kom upp! Finally! Joxie är så mycket för skräckspel och... Det var jobbigt att komma åt den jäveln. Ja, ni får ju spola tillbaka i lajun om ni vill se hela spelet. Ja, just nu är jag uppe och spelar in lite videos på Borderlands. Ja, men denna lajun kommer finnas på. Ni får ni se när jag hoppar till i spelet. Och... Det är inte så svårt. Jag står utanför ditt fönster. Ja, i Hoppar du till? Hoppar du till där? Ja, men jag vet inte om han får mordöma innan. Det gör ingenting för dig. Ja, jävla kärringen. Vad har vi sagt till dig? Stöt inte på kärringar. Jag satt ju på henne med. Satt du på henne? Ska inte vara tvärtom? Det var byggt sig också så jävla snabbt. Nej, nej. Du kom ut. Hörde du inte droga den eller? Nej, inte på en död människa. Du var byggt sig att ta här. Ja, men jag har sänt på en död människa. Jag har sänt på en död människa. Fan, vad kallt de är. Men då får du lägga en värmefilt på. Det är inte roligt att sända på en gång. Om du lägger en värmefilt på så blir den varma. Ja. Då får du en varm död människa. Ja, jag ska inte ställa mig i spel just nu. Jag ska ge iväg er så.
Har vi en klappa trapp til? Der har vi den. Upp mot Kristineberg. Kan bli en TikTok live. Eller Insta live. Jag kanske kör en Insta. Gerson har ju Insta. Kan man hölla i Insta? Ja, det är gammalt. Jag vet, Gerson har ju TikTok. Det har inte jag heller. Nej, det var det. Jag körde en live-insta. Gerson pillar på mamsen spel. I alla fall. Åh, oh, kolla, en kista där. Den ska vi ha. Ah, skitvapen. Var fan sände du live då? Vadå? Man får insäga. Gå bara via mobil. Men har ju insidan på datorbänk, ja. Men det vet inte man ju. Om det går på appen så måste det väl gå på datorn, eller? Men jag klickar på plusstecknet bara. Det är man där tar upp filmen. Och så följer ni. Kapa. Tänk, står det live? Står det live om man går ner där? Live, står det? Ja, det. Jag tror att du har foton eller video. Ja, då går det bara via. Via. Mm. Ja, vad ska du inte på dig med Sky? Nej, nej, nej! Skäms du nu? Ja. Jag blir i ansiktet. Men Greta, jag har inte haft påskafton. Jag har inte haft med Anna. Fika heter det fortfarande träff. Fika. Ja. Fan, det låter som att det ska bjuda på hundar och tolvtimmarsklubb. Men jag släpper en ros till mig. Ska jag släppa en ros? Släppa en ros, ja. Ja. Du tänker på en köttros, det är du tänker på det. Nej, hon är ju inte... Det tror du eller vet du? Eller vet du eller tror du? Det är inte dåligt. Och du är 78? Nej, det är jag inte. Säker på det? Ja. Det är som blinda. Vi ser här. Där har man kommit åt. Zero! Då blir det med Erik på första då. Vi klarar det. Kolla här. Hur länge ska du vara så måste du då? Ja, det beror på när jag kommer dit. Ja, men har du tänkt upp då? Det vet inte vi. Nej, det vet inte vi. Chop, chop, rör på fläsket. Och in och söka bussarna då. Ja, sök på fläsket nu. Ja. Söka hela vägen. Kom upp till... Kom upp till Karlstad då. Då ska jag skaffa en Karlstad eller lämna sig. Det är lättare att betala i... Ja. Det är inte billigare också. Ja. Då gjorde jag när jag åkte upp till Malmköping. Jag betalade bara mellan Skövde och Katrineholm. Och sen lade jag ner en app i Sörmland och betalade i den. Okej. Mm. De var billigare ändå. Det är bara kanske ett fotospel mellan en och en av. Det
35 minuter tar det åka. Mm. Jag ska bruna bönor. Va? Ska bruna bönor. Nej, det ska inte bruna bönor. Jo, bruna bönor och fläsk. Åh, vad gott. Nej. The holy fire. Excuse me. Tar vi den grejen där uppe så avslutar vi denna videon. Åker runt här borta. Och så bor han där, ni får ett gott folket som hörs ju in senare. Ja, det gör vi. Eller har ju olaget och kan man ha något tillskott på. Ja visst. Men vi kan väl ta det sen så. Ja, nu gör jag. Ja, det gör vi. Hej, hej. Hej, hej. Så då avslutar vi denna videon. Glöm inte gilla, dela och prenumerera på Badass Gaming 1337. Så ses vi nästa gång.